Arvo P6, det är de lurarna som har kommit alldeles nyligen och som har väldigt bra ljud. De spelar skit nu, alla såna här andra färgglada varianter som säljs ute på stan. De har mycket bättre bas och bättre ljudupplösning. Nu ska vi försöka öppna den här kartongen. De går kopplat till alla smartphones. Och det följer med en snygg liten påse. En bruksanvisning. Och här ska vi se, här kommer fram på luren. Riktigt snygg, så här tygklädda kåpor som man kan justera naturligtvis. Hur mycket man vill. Och riktigt feta membran inuti. Och sen kan man koppla vidare till ett par lurar till. Så där finns det ett uttag som man kan koppla på hur många som helst. Och här är också riktigt så här hög kvalitet på hörlurskabeln. Och här sitter mikrofonen och på avknappen när man kör smartphone. Och guldpläterad kontakt. Så riktigt hög kvalitet. Från Reloop, Tyskland. Yes. Tack för det.